Hej! Ni kollar på Lek med oss. Idag ska babblarna gå och lägga sig och sova. Och då måste de ha täcken och kuddar i playdolera. Så då kör vi igång. Här sitter alla babblarna i soffan och väntar. Här har vi rosa lera, grön lera, gul lera. Här är Bobo. Och Dadda. Da, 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 da. Här sitter Dodo på kanten. Do, do, do. Här bakom är Babba. Ba, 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 ba. Och här har vi Diddy. Diddy, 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 diddy. Och här bakom är Bibi. Bibi, bibi, bibi. Här har vi brun lera, röd lera och blå lera. Då kör vi igång och gör täcken och kuddar. Vem ska få börja? Vi börjar med Bobo. Bobo, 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 Bobo! Bobo ska få röd. Bobo, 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 Bobo! Så då ska vi börja med täcket. Så, täcket är klart. Bo, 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 bo. Då är det bara att vi ska göra en kudde också. Så, det röda täcket och kudden är färdigt. Bo, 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 bo. Då ska Diddy få täcke och kudde. Och vilken färg ska Diddy få? Rosa. Så vi börjar med täcket. Det rosa täcket är klart. Då ska vi bara göra en kudde också. Så, den rosa kudden och täcket är färdigt. Perfekt. Då ska Babba få täcke och kudde. Och Babba ska få brun. Då ska vi börja med täcket. Hoppsan! Så, det bruna täcket är klart. Då ska vi göra en kudde också. Så, det bruna täcket och den bruna kudden är klara. Så bra! Då ska Dadda få täcke och kudde. Och Dadda ska få grön. Hoppsan! Vi börjar med att göra täcket. Da, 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 da. Så, det gröna täcket är klart. Det får ligga där. Da, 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 da. Då ska vi göra en kudde.
Så, den gröna kudden och täcket är färdiga. Da. Då är det Bibbis tur. Bibbi. Och Bibbi ska få gult täcke och kudde. Och vi börjar med täcket. Så, täcket är klart. Bibbi. Då ska vi göra en kudde. Så, då är täcket och kudden färdiga. De är gula. Bibbi. Då är det bara Dodo kvar. Och Dodo ska få blått kudde och täcke. Dodo. Då börjar vi med täcket. Dodo. Så, täcket är färdigt. Dodo. Och nu ska vi göra en kudde också. Så, det blå täcket och kudden är färdiga. Dodo. Så här är alla sängarna som babblarna ska sova i. Och sen har de en jättefin nattlampa. Dada. Da. Och Dada har grönt täcke och kudde. Och här ska Dada få sova. Perfekt. Då är det Babbas tur. Ba. Och Babbas täcke och kudde är brunt. Där ska Babba sova. Sådär. Då är det Bobos tur. Bobo. Och Bobo har rött täcke och kudde. Och där ska Bobo sova. Så, toppen bra. Då är det Dodos tur. Dodo. Och Dodos täcke och kudde är blått. Där ska Dodo sova. Så där. Vad bra. Då är det Bibbis tur. Bibbi. Och Bibbis täcke och kudde är gult. Och Bibbi får ligga där. Perfekt. Och då är det bara Diddy kvar. Diddy. Och Diddys täcke och kudde är rosa. Och där ska Diddy sova. Så, vad bra. Så, nu är alla babblar nedbäddade. Sov gott, Dada. Sov gott. Sov gott, Babba. Sov gott. Sov gott, Bibbi. Sov gott. Sov gott, Bobo. Sov gott. Sov gott, Dodo. Sov gott. Sov gott, Diddy. Sov gott.
Och nu har babblarna somnat. Och så har vi satt på nattlampan också som lyser så fint. Så nu ska babblarna få sova, så ses vi en annan dag. Hej då!